bra fotbollsväder så här i november. Vi kör igång den och vi har inlett. Ja, det är en bra stickare, bra djupledsboll och så kommer man 2-0, kan man få in bollen och så lyfter man lite. Ja, det är en fin touch framåt. En distinkt avslut och vi kommer 1-0 till Landskrona. Oj vad det small till och nicken med, det är ju inget fel på. Eller, vilken härlig mål. Ja men det där läggs av Jonathan Asp. Nicken och det kommer ju 2-0. Och vem är det? Jo, lagkaptenen själv. Takalo. Ja, så får man läget och så kommer en ytterligare chans och så rensar. Ganska dåliga ytor där och så kommer ytan in. Alm kommer, Nick skarvar och tum upp. Ja, det dyker upp möjligheter nu. Skott och så smätter man i 3-0. Och vilken distinkt avslut av Filip Olsson. Ja, det är ju öppet mål. Asta Alm nu då, vad kan du göra? Ja, du passar in och du kommer med målet. Det gör ju det. Vi har reducerat. Och det är Dimitri som smätter dit. Passningen är genialisk till Alm. Alm lurar bort en och två och så kommer det där och så. Ja, titta där Jordan. Oh, oh, oh. Du, han hittade luckan med. Jordan igen och så trängs han och vi har en straffsituation när Takats river ner Jordan. Ja då, det blir 3-2 till Landskronan just nu då och han bort den. Och så kommer Hofse där till Jensen. Jensen gör på det där sättet. Göran punkterar all matchen. Olsson hade hängnar och så kommer det inget. Oj, det är inte långt ifrån att